Det här är en presentation av ett projekt med blended learning. Jag hade ett behov av att kunna genomföra kurserna engelska 5 och 6 med ett fåtal komvuxelever. Jag hade en termin på mig, 1,5 timme i veckan och inte alla veckor på terminen heller. Och dessutom hade jag eleverna i en blandad grupp. Hur ska man kunna göra det här? Ska man kunna utforma och genomföra ett kursupplägg i ett språk som engelska med digitalt stöd och ha fulla möjligheter till lärande och möta alla kursmål? Möta kursmålen är ingen problem, för det kan man göra med en prövning. Men att bibehålla fulla möjligheter till lärande, det är svårare. Förutsättningarna var att vi hade en digital lärplattform, Fronter. Vi hade en nyligen genomförd 1-1-miljö på gymnasiet och ett helt öppet nät. Alla eleverna hade alltså möjlighet att få tillgång till en egen dator, även komvuxelever. Ja, hur gjorde jag då rent praktiskt för att ro det här i land? Lösningen blev helt enkelt blended learning. Självklart hade jag lektioner i klassrummet, men jag använde också webben, sociala medier, och jag såg till att allt var tillgängligt via så många digitala verktyg som möjligt. Telefon, lärplatta, dator, och det spelade ingen roll vilken typ av dator det var. En lärplattform som Fronter är ett learning management system, och det ger en lärare möjlighet att både stödja och administrera elevens studier och lärande. Ofta så fokuserar man mer på administration, men det är ett utmärkt pedagogiskt verktyg också. Jag skapade digitala kursrum, ett för engelska 5 och A. Det visade sig att jag hade en elev som skulle göra engelska A också. Och sen ett motsvarande klassrum för engelska 6. De här såg så lika ut som möjligt eftersom jag ville att eleverna skulle känna igen sig i varandras rum. Jag kan lägga in många olika typer av digitala resurser i en lärplattform. Länkar till öppna lärresurser, material jag har producerat själv, textdokument, presentationer, filmer, ljudfiler. Det är inget problem. Lexika är ett exempel på resurser som är viktiga i språk. Det finns många, men Merriam-Webster är ett exempel där man faktiskt använder både bild, ljud och den vanliga texten i samma lexikon. Dessutom så har det här spel som man kan använda för att befästa sin vokabulär. Nyheter är ett utmärkt medium att jobba med när det gäller språk. Du får modernt språk, aktuella ord, om man får lyssna. BBC Learning English har många bra resurser. Hi, I'm Finn. Here are today's words and phrases. BBC History är en annan resurs jag använder. Och så kanske jag ska säga att det inte bara är brittiska resurser jag använder. Även om det är de exempel jag har här. Den här sidan är interaktiv och utmärkt när jag ska jobba med språkhistoria till exempel. Jag använder också mitt egna material som jag har producerat själv. Här är en genomgång av kommunikationsprocessen. Den är sparad i flera olika format. Den går också att dra ut som PDF om man vill ha det pappersformat. För att det här ska fungera bra så behövs det tydliga strukturer på material och undervisningen. Och en lärplattform underlättar för att skapa struktur. Innehållet fanns redan färdigt när kursen börjat. Planeringen fanns där, resurser, uppgifter, instruktioner och förklaringar. Så hela kursen gick att överblicka för eleverna vid kursstarten. Varje vecka har en arkivmapp. Man kan alltså se vecka för vecka hur det kommer att se ut. Ni ser här, lektion 1 hade jag vecka 3. I varje mapp för varje lektion så finns det material som vi använder på just den lektionen. Man kan alltså gå in i förväg att arbeta med det här och man kan gå dit i efterskott. Jag kan lägga in länkar i sådana här mappar. Så i det här fallet så är det olika typer av textgenrer. Det har varit frågan om. Och man kan lägga material som PDF-er. Här har ni instruktioner kring
hur man till exempel kan arbeta med muntliga presentationer. Sen lämnar eleverna in sina arbeten i inlämningsmappar som är separat, och alla uppgifter ni ser här är examinerande på något sätt och täcker kursmål. Det här, i en sån här mapp så ligger alltid instruktionen och som en PDF-fil. Ja, det är två dubbla skäl till det. Det ena är att alla ska kunna läsa och det andra att ingen ska kunna ändra. Återkopplingen är automatisk i ett portfolioverktyg och här skriver jag in kommentar och betyg. Fördelarna är att eleverna alltid vet vad som ska hända på en lektion och vad som har gjorts. Det finns på plats i förväg, men jag uppdaterar också efter lektionens genomförande. För att lägga till sånt som har dykt upp, frågeställningar, kompletterande material som vi har gjort på lektionen. Vad tyckte då mina elever om det här sättet att arbeta? Med digitalt stöd, blended learning, jämfört med klassrumsförlagd undervisning, för det var det enda de hade erfarenhet av. Ingen av de här komvuxeleverna hade arbetat med distansutbildning eller med digitala verktyg innan. De tyckte att det var bra med en tydlig struktur, att det var bra att det fanns länkar till material och övningar. Och bäst var att det fanns tillgängligt en knapptryckning bort, som en av dem uttryckte sig. Och att de tyckte att det var enkelt att hålla sig i takt med kursen om de var borta. Det är extra bra just för vuxna studerande. En nackdel tyckte de att det var lite svårt att komma i takt med mig som lärare. Direktmeddelande funktionen saknades och det ska jag absolut lägga till i framtiden. Och jag gjorde de här utvärderingarna genom telefonintervjuer. Slutsatserna efter hela projektets genomförande var att det går att genomföra ett kursupplägg och behålla innehåll och kvalitet trots det här fåtalet lektionstimmar om man kompletterar med digitalt stöd. Kräver tydlig struktur, effektivt utnyttjande av lektionstid. Och med vanlig klassrumsförlagd undervisning och vanliga läroböcker hade det nog inte gått att genomföra på samma sätt. Teknik och nätverk måste finnas där. Man måste ha tillgång till egen bärbar dator. Man behöver struktur, tillgänglighet, olika typer av övningar och en lärare som är lyhörd, uppmuntrande och ger snabb respons och som vågar testa nya saker. Tack för mig!